Vill du vara stolt över VG Göranplan? Eller vill du kanske bara festa med mig i Branäs? Eller vill du bara se mig halvnaken i insparksvideon? Eller vill du bara höra min härliga röst på samlingarna? Moist. Eller vill du helt enkelt bara att VG Göranplans samlingar ska vara Men nu sitter du säkert där hemma och undrar varför Igor sitter på VG Göranplans skoltak. Det är för att det är hit du ska gå 24 mars och rösta på mig som samlingsansvarig!